fotens dag är det nu i veckan. Och det här tänker vi att ja, men vi vill verkligen pyssla om fötterna. Och det kan man ju komma hit och göra. Vi har ju lite olika behandlingar för det. Men pyssla gärna om fötterna där hemma. Så släng upp foten i din kompis eller din mans eller din frus knä. Och se till att du får en fotmassage. En skön fotkräm. Och massera fötterna. Ofta så lägger vi inte så där jättemycket tid på fötterna. Utan vi på sin höjd ger dem lite fotkräm. Men när du tar en liten extra stund för fötterna och vill ge till någon annan eller dig själv, så tycker jag det är ganska bra. Jag brukar cirkulera i tålederna. Och en del har ju lite knak och brak här. Så man kan mjuka upp. Jag brukar också ta benen och justera dem i uppåt och neråt så man får loss lite spänningar. Jobba med bestämda tag, för det är ganska obehagligt att få en sån här massage här på fötterna. Och är man kille under fötterna så brukar det funka bra, bara man inte är för mesig. Massera in fotkrämen upp på underbenen. Jag tycker fötterna får fortsätta ända upp till knät. Under foten får vi se om filmkameran kan anpassa sig lite grann. Så har vi ju trampdynor som lätt blir lite trötta. Jag brukar ta med tummarna och massera runt lite på dem. I hålfoten kan det vara skönt att massera lite. Och lyfter man upp foten så kan man ta lite grann på trampdynan bak också. Hälfoten. Och så här kan ju jag sitta hur länge som helst och massera fötterna. Vi har ju behandlingar där vi sitter en timme med fötterna. Och det är ju så ljuvligt skönt, för man är ju verkligen avkopplad i hela kroppen. Så vem tycker du ska få en liten fotmassage av dig? Eller vem tycker du ska ge dig en riktigt skön fotmassage? Skicka gärna en kommentar nedanför där.